Varmt välkomna som sagt var till Svenska Jägareförbundet och där vi befinner oss, Garveriet. Och vårt tema som ni har sett här på skyltarna handlar om vad ska vi ha naturen till? Och vad handlar det här om? Ja, för vår del så är det nog en viss oro. Vi märker att det är färre och färre som är ute i det vi kallar i alla fall naturen. Och vad innebär det i slutändan? Om färre och färre ute i vår skog och natur, hur påverkar det vår kunskap och förståelse för ett hållbart brukande egentligen av våra naturresurser? Det som är fantastiskt är att det är fullt här. Om jag förstått det rätt så är det 150 seminarier just nu klockan 14.00. Så tack för att ni ville komma. Jag lämnar över ordet till Henrik. Tack Bosse. Ja, det är otroligt. Alltså, jag har också varit runt på några seminarier och här var det nästan fullt en kvart innan det började. Det är faktiskt imponerande och det hoppas vi ju säger någonting om intresset för den här frågan. Kicken Nilsson Dag här och Jägareförbundet har ombesörjt några enkäter. Och när man frågade på Söder i Stockholm, de här tre, de är ju inte direkt sällsynta va? De är ganska anfrätta av ålder. Uppstoppade kanske för ungefär 100 år sedan. Men i alla fall, vad är det här då? Vad är det? Vad är det i mitten? Vad är det? Och då så kunde ingen att det här var lövsångare. Det här Bofink då kunde tre stycken. Den här har Naxberg, men den... Det är ändå en Bofink. Och sen kunde 18 personer talgoxe. Möjligen avspeglar det att man matar fåglar och känner igen de här som kommer fram. Jag vet inte, men talgoxen var mer bekant. Nu är då frågan utifrån Söder. Det är ett litet urval. Det är ett tillfälle. Det är väl mera anekdotisk kunskap. Men ska vi vara oroliga? Jag vänder mig till er först. Är det här någonting som inger oro, den här kunskapsbristen? Jag tycker alltid det där är lite knepigt. För att å ena sidan så tänker jag så här, alla måste ju inte kunna allting. Å andra sidan, jag är ju biolog. Så jag tycker ju att just det här borde man faktiskt kunna. Men det tycker ju alla andra som är nördar på något särskilt område också. Så ja, men lite oroväckande är det när man kan identifiera fler bilmärken än fågelarter. Ja. Vad säger Göran? Avspeglar det någonting det här? Ja, jag blir orolig. Det måste jag säga. Därför att... Oj, nu, jag har inte pratat sen jag lyftade in hit faktiskt. Så, nej, jag blir orolig därför att just på Södermalm så har jag mött väldigt många klimatfantaster, aktivister som verkligen var engagerade i jättebra saker. Och det speciella numera, det är väl detta att de här som är klimataktivister ofta, eller det har hänt mig ganska ofta, jag har märkt att de har noll intresse, ingen vet ingenting om det vi kallar för biologisk mångfald, natur så att säga. Och det där tycker jag är ett problem därför att någonstans, eller helt klart så hör ju dessa frågor ihop. Vi kan bara avläsa klimatförändringarna i vad som händer med olika djur helt enkelt och växter. Så att någonstans ser det här som lite farligt faktiskt. Mm. Absolut. Det vi ser det är ju att allt färre är ute i skogen. Vi har det som vi tillsammans med SOM-institutet har tittat på i flera omgångar som vi kallar för betonggenerationen. Det vill säga den första generation som inte har far- och morföräldrar på landet. Och det kan man ju tycka, det är väl tråkigt för dem då. Men det drabbar också oss. För det vi ser väldigt, väldigt tydligt i den här betonggenerationen, det är att man inte är ute på sommarlov och sportlov hos mormor och morfar, farmor och farfar och plockar blåbär, kantareller, blommor, fiskar abborre, kanske jagar en hare eller någonting. Och det man inte förstår när man aldrig har gjort det, det är det här långsiktiga brukandet där vi tar räntan och kapitalet får stå kvar. Man plockar blåbärna, men banne mig kommer inte nya blåbär och kantareller det nästa år. Vi skjuter en hare, men nästa år så hoppar nästa nya hare förbi. Så det här är en överlevnadsfråga för oss. Vill vi fortsätta skörda och bruka natur genom jordbruk, skogsbruk, fiske, jakt, då måste vi få ut de här och plocka blåbär. De behöver inte jaga allihop. Men plocka blåbär. Och är man då mindre och mindre i skogen så är det färre och färre som plockar blåbär och kantareller och metar. Ja. Det finns ju olika studier. Dels är det svårt att definiera vad natur är. Ja. Det har vi säkert alla i det här rummet har olika idéer om det är djupa skogar eller fjäll eller allt som är grönt utanför. Det finns, jag är lite orolig för den här lite romantiska, det var bättre förr. Det finns fler och fler studier som visar att vi är mer ute i naturen idag, men det kanske är på andra sätt. På andra sätt, ja. Jag verkar kanske en smula egoistisk nyss att det här gör vi för att vi ska fortsätta jaga. Men det finns också en annan viktig aspekt på det här som faktiskt Stockholm Resilience Center heter de, har tittat på. Det är vad är det som föder klimatengagemang? Vad är det som föder miljöengagemang? Jo, en väldigt, väldigt, kanske den enskilt viktigaste faktorn för att driva det är faktiskt att man är ute i skogen.
Vi ser att barn som är ute i skogen har ett mycket högre miljömedvetande, ett mycket högre miljöengagemang. Så det är faktiskt en överlevnadsfråga för Sverige och för planeten också, att vi får ut folket i skogen så att de inte sitter hemma i soffhörnet och är klimatskeptiker. Mm. Vi har också som avstamp bland liksom kunskapsunderlaget en SIFO-undersökning från i maj. Sex frågor, eller sex alternativ. Och då var det lite olika siffror, ni ser staplarna där. 69% på den första, allemansrätten, ta vara på allemansrätten, därför är naturen viktig. Två, produktionen, 65%. Klimatfrågan, 57%. Friluftsliv, 52%. Utsikt, se och njuta av, 13%. Och sen annat, 2%. Nu är inte han närvarande, men Gunnar Glörsen, länstraktordare i Värmland. Mm. Och Jägarförbundsrepresentationen många år i rovdjursfrågor. Han har myntat uttrycket, kört mycket med, han ser en distinktion mellan brukare och betraktare, som man säger. Och att detta har ganska djupa rötter, det brukandet. Och då är det ju jord- och skogsbruk och jakt och fiske ganska besläktat på den sidan. Och sen en modernare nutida där man nöjer sig med att stå på avstånd och betrakta naturen. Utsikter, titta i kikare på fåglar och så vidare. Är detta en meningsfull distinktion om vi ska försöka bena den här frågan? Är den bra? Vad ska göra? Ja, jag tror att den säger någonting om hur det står till. Jag vet, plötsligt bakom vårat hus i Dalafloda så är det ett jättelikt kalhygge. Och det är bondskog, det är småägare som måste ha in pengar tycker de då. Och så är det plötsligt borta och alla sommargäster kliver ut där och stelnar till och kommer aldrig till liv igen. Därför att det blir en väldigt chock. Va? Och där är det ju så att de här småbrukare, småbönderna eller bondskogen som är småägare, jag förstår ju varför de gör som de gör. De måste ha in pengar i vissa lägen och sådär. Och då finns det liksom ingen förståelse hos dem som enbart är där någon månad på sommaren eller någonting. Och där blir det ju en väldig klyfta helt enkelt. Va? Och det måste ju på något sätt, även om jag gillar inte heller kalhyggen, jag tycker att det går att bedriva skogsbruk på ett annat sätt, va? Så är det ju naturligtvis. Men man måste ändå, jag tror att det finns en klyfta mellan betraktare och brukare. Och på något sätt måste de där mötas, därför att annars så får vi ingen levande diskussion om detta med natur. Alltså. Mm. Men egentligen är det ju en social klyfta kan man säga på många sätt. Men det är inte bara så att det är de välbeställda där och de mindre välbeställda där. Det behöver ju inte vara. Utan det kan, alltså, det finns ju folk som äger så mycket skog så de får räknas som välbeställda. Så är det ju inte. Utan det är mera detta att man faktiskt inte vet någonting om... Jag menar, folk gillar att bo i trähus men de vill inte att någon skog ska fällas. Nej. Och då blir det ett problem. Alltså. Det kanske är så enkelt. Det är ett jättelikt problem tycker jag. Folk har olika intressen. Ja, nej, jag tänker så här, ja men visst, det kan ju vara, visst kan man göra en sån beskrivning utifrån det som Göran säger, men man kan ju också av den beskrivningen ledas att tänka att det finns ett värde i naturen som bara består i det som han menar då är brukare. Mm. Men så är det ju inte. Det finns ju ett enormt också ekonomiskt värde i naturen för den som bara är betraktare. Mm. Därför att friluftslivet, turismen, är ju helt beroende av att vi har en god natur. Även i många fall så värderar ju folk att naturen finns oavsett om de är i den eller inte. Mm. Ja, vi är ju verkligen brukare av naturen i form av ekotjänster. Ja, men precis. Ekosystemtjänster, de räknas inte in i det här. Sen, att man tittar på naturprogram i tv till exempel är något som många tycker hemskt mycket om. Till precis. Exempel jag. Och om det inte finns någon natur så kan jag inte göra det. Nej. Det värderar jag högt. Jag tror att det finns en baktanke. Jag misstänker att det finns lite en baktanke med det där. Att man liksom vill implicit säga att den är mera värd om man brukar den på just det sätt som han tycker är bra då, mindre värd om man bara tittar på den. Ja, Daniel vinkat länge. Ja, jag hakar på Maria lite grann där, för jag gillar heller inte riktigt den här strikta kategoriseringen. Nej. Du måste vara med i det laget eller det laget. Jag är väldigt ofta en betraktare när jag jagar. Ja. Jag skjuter en liten bråkdel av alla djur jag ser och jag kan faktiskt värdera minst lika mycket att se ett djur som att ta hem det och göra stek av det. Jag tror också man ska lyfta det Maria säger, betraktande turismen. Turismen håller på att bli vår nya basnäring, eller är väl vår nya basnäring i Sverige. Och när Visit Sweden då frågar
turister, varför kommer ni hit, så kommer natur jättehögt upp. Ja. Så att natur... Även för de som kommer till Stockholm faktiskt. Ja, och därför är vår natur är också viktig för varumärket Sverige och för att få hit folk och få den här basnäringen att rulla. Mm. Och de allra flesta av dem som kommer, de tittar bara, de pillar inte på saker. Ja. Nej, men är det inte det här en sån här grundläggande filosofisk fråga? Vi lever i en djupt antropocentrisk civilisation helt enkelt. Människocentrerad till den milda grad. Vi har en skillnad mellan subjekt och objekt, mellan natur och människa. Vi kommer liksom inte, alltså vi sitter fast så djupt i det tankemönstret etablerat sedan 10 000 år ungefär. Och vi har bara börjat lite grann rucka på det där genom olika miljörörelser och andra. Men då blir det ju lätt en kantring mellan antropocentrism och å andra sidan en total ekocentrism. Alltså, där enbart är naturens egna värden som betyder någonting. Mm. Och det där, mellan de här två polerna rör sig alla de här diskussionerna. Och jag tror att vi måste hitta något sätt att tala om hur vi ska vara som människor i naturen. Va? Vi är dömda att vara här och bruka och utnyttja naturen. Men vi är lika dömda att se till att... förblir någon typ av ekologisk hållbarhet i denna natur. Va? Så vi försöker lyfta oss i håret när vi diskuterar de här sakerna. Det är ännu svårare för oss som har dåligt med hår, men det går inte för någon att lyfta sig i håret helt enkelt. Vi sitter så djupt i det här. Va? Vilken roll vill då jägarna ta i detta? För att det, ibland är det ju motsättningar mellan att till exempel hugga ner en skog och bevara en skog. Eller... Men man kan väl säga att jag tror att många ideella organisationer där Jägarförbundet är en skulle kunna vara en kunskapsbärare, en utbildare att ta ut barn och ungdomar. Och ibland, som jag sa tidigare, tror jag också det handlar om föräldrar i skogen. För att sen kunna föra vidare. Den rollen tror inte jag vi har tänkt på från början. Utan vi måste vara en del av det. Mm. Den uppgiften tycker jag definitivt man skulle kunna jobba mer med. Mm. Inte för att propagera just för jakten i det här fallet. Men för vår fauna, om inte annat. Lära sig mer om det. Ja. Nej, men det handlar inte enbart heller om jakt som nöje eller nytta, utan det finns ju en social dimension i detta. Jag menar, när man är ute i vissa glesbygder och pratar med folk som kan berätta detta, att någon i jaktlaget dör och vilka bär kistan till den sista vilan, det är jaktlaget. Ja. Och plötsligt, man hör sådana berättelser, så förstår man att detta med jaktlaget, det här, ofta handlar det inte så förbannat mycket om själva jagandet, utan det handlar om någonting helt annat. Det är mitt intryck. Ibland kan det vara så att det där är en ersättning för annan social samvaro som borde finnas, men som inte finns. Men man får inte glömma bort det där att det finns en sociologi under det här med jakt också, som visserligen håller på att förändras ordentligt kan man säga i våra dagar, men det finns där fortfarande. Mm. Särskilt ju längre ut tycker jag i glesbygden man kommer, så betyder jaktlaget något socialt. Och det där är också en del av den sociala mångfalden, en del av social hållbarhet som i slutändan måste finnas för att vi ska kunna fixa ekologisk hållbarhet. Mm. Vi har redan seglat långt ifrån mitt körschema och det gör som vanligt ingenting. Men en rubrik jag hade var politikens roll. Och Maria, har politiken, eller vilken roll skulle politiken ha när det gäller just natur? Och nu talar jag inte miljöpolitik, utan mera de svenskarnas förhållande till naturen. Vad kan politiken spela för roll där? Alltså det är ju jättesvårt att sitta i riksdagen och bestämma att folk ska bli mer intresserade av naturen än de man skulle vilja. Men däremot så är det ju klart att man kan göra mycket via skolan, som togs upp här tidigare. Mm. Via undervisningen. Och den kan man ju delvis besluta på statlig nivå, men det är ju också mycket kommunala initiativ och hur man samtalar med sina rektorer om den här typen av frågor och vad de är intresserade av att göra. Ja. Så att där tror jag att man kan ha en ganska stor roll att spela. Sen så tror jag också att det vore bra om de här frågorna fick lite högre prioritet politiskt. Och då kan ju riksdagsledamöter naturligtvis vara en viktig grupp. Mm. Och att man... Men jag tror faktiskt, jag måste ändå säga det, jag tror att man måste försöka släppa det här att man varenda gång man diskuterar frågor som rör jakt och naturintresse så fastnar man någonstans i vargfrågor eller rovdjurspolitik. Mm. Och blir ju i längden bara motsättningar och man får folk emot allt som har med jakt att göra är ju risken då, om och vice versa. Man väldigt mycket och vice versa. Och min uppfattning efter att ha varit politiker i många år i riksdagen är ju att varenda gång jag blivit lobbad på i de här frågorna eller överhuvudtaget blivit kontaktad av Jägarförbundet eller representanter för tidningen Svensk Jakt, så har det alltid bara handlat om varg. Mm. Men det här var ju tanken när det skulle handla om natur. Ja, ja, ja. Ja, precis. Och det är jag så otroligt glad över att vara här. Men låt oss släppa den då, Maria. Ja, precis. Slutsats. Precis. Jag heter Kristoffer, jag kommer från Karlskrona i Blekinge. Vi har rätt så fascinerande problematik kring våra öppna skärgårdar.
att vi vill ha en levande fiske. Men hur ska vi göra med sälarna? Mm. Tack. Ja, vi var inne på det. Jag vet när den här frågan diskuterades på 90-talet så sökte man stöd och hjälp från Finland. Hur tar ni den finska traditionen att ta vara på sälen? Hur ser det ut nu? Ja, det här är en ganska jobbig fråga. För bara här om året så fick vi faktiskt ett förbud från EU på att handla med sälprodukter. Mm. Och det är ganska symboliskt allvarligt för oss. För här vill nu samhället och fiskarna och så vidare ta död på sälar. Ja, det kan vi väl göra. Det är en resurs som vi kan skörda av. Men när jag har liksom tapetserat mitt hus med sälskinn och äter sälbiff måndag till fredag, då vill jag inte skjuta fler sälar. Så det här är ett problem att man av någon slags då ideologiska skäl inte vill att vi ska handla med sälprodukter för de är söta. Och det emanerar från den här debatten kring sälungar upp i Kanada? Ja, det finns nog många orsaker till det där, det gör det. Men det är i grunden sorgligt att vi inte kan då skörda den här resursen och använda den, utan att man då den vägen så att säga bakbinder systemet. Så att vi står inför en lång rad utmaningar där vi behöver kontrollera vår natur, som Sara var inne på. Vrider vi på en ratt här så bubblar ut någonting där uppe. Ja. Jag kopplar på det, för jag tycker det blir lite tråkigt. Det blir lite som varje fråga. Man plockar upp en grej, sälar eller skarvar eller vad det nu är. Så fokuserar man på det, så glömmer vi bort naturen igen. Mm. Utan det är liksom, vi måste ut, vi måste få våra barn att komma ut och förstå och se förändringarna. Och där tror jag att Jägarförbundet, förutom utbildning, eller visa naturen vad häftigt man kan göra, så är det ju också att de är ute och ser de här förändringarna som kanske är mer långsamma. Kalhygget ser man ju, det blir så här abrupt, men den här sakta igenväxningen, ja, vad händer där ute på de där 90% som inte är där turisterna kommer? Det tror jag. Göran vinkade. Nej, men jag kan väl ändå återvända den här frågan, vad kan politikerna göra för att öka intresse för natur? Det är en intressant fråga, så jag tror inte heller att man kan tvinga folk att läsa Harry Martinsson eller något sånt där. Nej. Och ingen begriper honom längre. Nej, alltså, är det också. Det är någonting som strandar där. Nej, men politiken återvänder ju i den här formen av att vi måste bygga städer som är grönare. Vi måste få liv i landsbygden, därför att då skapar vi de här sociala situationerna som gör att natur blir någonting som vi lever med dagligen. Jag kan inte komma över de här inredningsprogrammen eller trädgårdsprogrammen som har gått på tv, när en person i ett program grävde i jorden, fick upp en dagmask och skrek ut sin förtvivlan över att jorden hade förstörts av en dagmask. Då har vi fått den situationen att trädgårdsarbete har blivit en förlängning av inredningsbranschen. Och det kan det ju vara för sig. Det är snyggt med japanska broar och allt möjligt sådär. Men det finns en sån här biofobi som jag tycker har uppstått på lite överallt. Kolla alla trädäck som är runt alla hus. Ja, bara för att komma undan liksom, till varje pris. Och dyker upp en orm i en trädgård. Ja, de trivs liksom, under då ringer man ambulansen direkt. Alltså, det är alltså, och i slutändan är det väl så att de här, om vi ska få någonting som liknar ekologisk hållbarhet och en diskussion som sträcker sig bortom den här dualismen mellan brukare och betraktare, så måste vi bygga annorlunda samhällen. Alltså, det finns ingen annan väg förbi detta. Hemligheten bakom naturkärlek och naturkänsla är människan själv, alltså, i slutändan är det så. Vi måste bygga grönare städer, vi måste bygga en landsbygd som faktiskt lever på något sätt. Det är inte bönder går ensamma i ångest och så vidare. Nej. Vilket de gör ganska ofta, säkert att traktorn går sönder. Alltså, i slutändan så alla de naturfrågorna hamnar i oss människor själva, va? Och då är politiken där. Jag tror Göran har helt rätt. Och här, nu kommer vi närma oss orsakerna till att folk är allt mindre ute i skogen. Och du kallar det biofobism, tror jag. Och det där möter jag varje dag, att skogen håller på att bli farlig. Jag tänkte på det bara här i höstas och vintras, så gick det två tv-serier efter varann. En hette Jordskott och en tror jag hette Ängelby. Någon som såg dem där? Ja, de var det, skott. Ja. Det var troll och det var träd som gjorde djävulskap. Och det var, alltså, jag vågade inte gå ut med hunden efter att jag sett dem. Det kändes jättefarligt. Det var lika farligt som Midsommar. Ja, minst. Nej, den är farlig. Jag pratade med en gammal barndomsvän häromdagen som då jobbar på Migrationsverket. Och den här flyktingvågen vi har haft, så har många hamnat då på asylboenden ute i landsbygden. Och hon beskrev då med en fas hur svårt de hade att få de här att bara ta ett steg ut i blåbärsris. Skogen är ju skitfarlig. Ja. Det finns ju björnar där, gud bevars. Ja. Och så att vi har en ganska stor pedagogisk utmaning att förklara att det absolut farligaste med att åka ut och plocka svamp, det är bilresan dit och hem. Ja. Faktiskt. Ja. Och där roligt. Tror jag det ligger i allas vårt intresse att hjälpa till och förklara det här, för det måste förklaras. Jag sa att vi skulle prata om skolan, och det är ju liksom läge att prata om skolan. Jag var ute nyligen med en 5-6, det var ju visserligen i Finland då.
Så vi var på skolresa och var ute i naturen. Och de var ju livrädda, alltså många av eleverna. Ja. För att det skulle dyka upp en orm eller för att det skulle dyka upp en varg eller en björn eller vad som helst där. Och jag fick ju ägna hela den där resan åt att terapisamtala med dem om hur ofarlig naturen egentligen är. Ja. Det är som med hundar. Man ser någon kommer gående med en hund. Jag tittar alltid på hundägaren först. Den som kan vara farlig. Ja. Hunden brukar vara ganska okej. Alltså en viktig del i det här är att kan du någonting om det så blir det spännande. Kan du ingenting, ja, det blir bara en grön jävla spenat. Det genomskådar barn direkt. Ja, ja. Så att det måste finnas någonting att upptäcka, någonting att lära och så nysta vidare. Och där har ju återigen skolan en jätteviktig roll. Men också civilsamhället. Ja. Det ligger ju alla svårt intresse, oavsett om vi är ornitologer eller scouter eller svampplockarnas riksförbund eller vad det nu månde vara. Eller jägare. Så ligger det i vårt intresse att få ut folk i skogen. Ja. Och där kunde vi kanske bli ordentligt mycket bättre på samarbete. Att man påtar sig den. Ja. Ja. Många vittnar om eldsjälar i skolan som hade en väldig betydelse. Någon excentrisk lärare som gjorde att man faktiskt tyckte det var intressant med lavar och mossor till och med. Hur kan man stimulera eldsjälarna i skolan så att de orkar och vill och fortsätter och premieras för att ta på sig sånt? Men där har vi ju ett problem med naturkunskap. Det är ju ingen som väljer naturvetenskapliga ämnen på universitetet heller. Och biologin är så stort så att man ska plugga in massor med grejer och det är kemi och allt möjligt. Som jag kanske inte tycker är lika spännande. Så att de där, man måste ju ha kunskapen. Ja. Och då räcker det inte med en dag i naturskolan. Vi får väl utforma kurserna lite roligare då, om det inte är någon som vill. Eller man kan ju vara ute i skogen och räkna kottar istället för inne i klassrummet. Ja, det är, precis. Men sådana pedagogiker finns väl? De är ju få. Ja. Ett problem här är att vi jobbar med lite olika kassor i politiken. Vi har liksom hälsokassan som skenar, psykisk ohälsa skenar, stress skenar och så vidare. Och så ska vi bygga billiga bostäder och vi måste bygga, jag såg någon siffra, var det 700 000 nya bostäder eller någonting sånt där. Men det är som två kassor och de där lirar inte riktigt med varann. Men om man inser att om man gör det där smart, bostäderna smart, gröna städer eller vad det nu kan vara, ja, då kommer det att bli mer pengar kvar i den där kassan. Mm. Men de där orsakssambanden pratar vi inte riktigt om, och det tror jag man kan bli mycket bättre på. För det här är definitivt en hälsofråga. Men det är ju synnerligen väl formulerat, för att det är precis så där det funkar ofta. Att man tycker som medborgare att det vore väl självklart att man skulle satsa där, för det förstår man ju att man kommer tjäna på i längden. Men det är inte de som tjänar på det, utan kommunen gör några insatser här som de tycker är ekonomiskt smarta, och så skapar de kostnader för landstinget eller regionen här borta. Och det är mindre intressant. Och det där är jädra knepigt att komma igenom. Men det kommer att bre ut sig lite betong, så är det nog. Det får man nog ändå tänka, att när det blir fler människor så blir det lite mer betong. Och det är lite jobbigt, för att just cement som man har i betong är ju också väldigt klimatbelastande. Ja, i alla fall så lite mer betong blir det. Om det inte är trä, men man måste ju vara jävligt noga med var. Naturen, där du beskriver det, att den har olika värden för oss som betraktare eller brukare på olika sätt. Och då kan man väl konstatera att kunskapen om just det, om det nu är friluftsliv eller om det är jakt eller om det är brukande av skog, den minskar. Bara det att vi ställer frågan att vi måste stoppa in olika personer eller vårt brukande eller vårt betraktande i olika fack. Och det blir problematiskt, för då tänker vi det inte som helhet, tycker jag. Varsågod, det blir nästan sista ordet så för en uttid. Ja, jag ber en enda kort sentens då. Jag tycker att vi varje dag ska, när vi vaknar upp, ska ställa oss frågan: vad ska naturen ha oss till? Det är faktiskt den frågan som är viktig. Ja, det är fel att bygga. Det ska jag tvärtom. Ja. Hörrni, vi har tangerat det när det gäller kunskap, att många kommer hit rädda, som du sa, gå ut ens i blåbärsriset. Vi har svenska för invandrare. Skulle vi ha natur för invandrare? NFI? Ja. Alltså, en liten kommentar, Henrik. Ja. Är det verkligen så att det bara ska vara riktat till invandrare? Nej. Eller är det faktiskt samhället och allmänheten? Det kanske ska vara natur för alla. Ja. Yes. Vi enas om det. Program natur för alla. Och att lövsångaren kommer med i PISA-undersökningarna. Ja. Det är bra. Hörrni, där är vi streck. Tack för eftermiddagen. Tack.